Hallå och välkommen tillbaka till Minecraft, eller och jäklar. Shit, vad är det som händer med min data? Nej, men jag är ledsen för det konstiga introt. Jag är inne på 3FU och det var länge sedan jag gjorde ett Minecraft-snitt, eller ja. Det är för att, okej, jag har ju inte skäl varför. Men nu är inte täckigt den här gången. Förut, jag har gjort avsnitt på den här servern förut, men då hette den MTH3, den har bytt namn till 3FU. Så det här är mitt hus. Inte så speciellt, eller alltså jag har inte byggt det. Så där ser det ut. Jag byggde inte det. Här fanns det beacons förut så man kunde hoppa upp här, men nu kan inte man göra det längre. Tyvärr, jag har inte fixat beacons, men så ser det ut helt enkelt. Där har jag min ender chest. Finns saker. Jag håller på att tömma det här. Få bort alla kistor härifrån. För jag gillar inte att ha kistor lite överallt. Det ska vara organiserat, säger vi. Här har vi mitt kistrum. Och sen ja, pindings. Finns kol här. Finns några kistor som inte jag använt. Vet du fan, har jag fått en torch på den här? Det ska inte vara en torch på den här. För jag har inte en kista enbart för torches, ska jag säga. Jag tror jag bara har råkat. Men här har kött och det vill säga mat. Vilket jag har 15 steaks där inne. Det är inte alls mycket. Sen har jag ett litet rum här. Jag har ingen aning vad jag tänkte göra här. Men jag tänkte göra något spel. Kanske man får skjuta så här eller någonting. Om jag är tråkigt. Jag har ingen aning. Sådär. Ni kan gärna skriva om ni har någon bra idé vad jag kan göra. För jag kommer inte på något. Här har vi något rum. Det kommer med huset. Jag tror det är typ Lollos. Eller Valolos. För det är mitt hus nu, säger vi. Eller ägare var min flicka. Men Lollo hade ett rum hemma hos henne. Eller någonting sånt. Och kom hon precis inne. Men hon har lämnat. Det var jag ensam. Men här har vi sticks. En massa sticks. Jag har ingen aning varför. Sen har vi enchantad. Så. Sen har vi Federfaling. Nej, men sen har vi vete här, tror jag. Ja. Kan vi ta ner lite vete. Kan visa er vad jag har här nere. Här fanns det en gris förut, men den har försvunnit. Det var Eriks frukt, kallar jag det, men här är mitt slakteri, kan man väl säga. Eller jag håller på och fixa jul, pigs och sånt här, och det går väl ganska bra. Jag orkar inte gå ner i min källare, så varför tog vi ens vetet? Så här ser man att personen har köpt för dem. Jag har skrivit en diamant per stack och jag kommer ta 2 stacks per diamant. Eller, ja, jo, 2 stacks per diamant. Här har vi hans, vad heter det? Ullshop. Jag visade den förut. Sen har vi banken där borta. Satshuset. Ja, och jag tänkte börja avsnitt på den här shoppen här. Serven, och det har brunnit ganska mycket här som ni kanske märker, och det är ingen som griefar. Det är mera lightning, kan man väl säga. Sådär. Men jag tänkte börja avsnitt på det här, som jag sa för 15 sekunder sedan, eller 30 kanske, eller 20, eller nu borde det vara 30 i alla fall. Så här har vi ingenting, men i kistorna har vi så här pickaxes, betyder så här enchantments och sånt. Eller, ja, enchantade saker. Inte bara, måste jag. Och här har vi en iron chest plate. För att jag kan. Nej, men sen har vi alla sorts mineraler. Typ diamant, 48 stycken. Guld, 4 stacks. Och 6 iron. Jag har mer iron någonstans, men jag vet inte var. Så här måste jag i alla fall ha någonting. Som jag sa. Fast jag tänkte att man har knappar där, som man tar typ en pilbåge och skjuter någonting. Eller något liknande. Kanske med att man kan tävla på något konstigt sätt. Det kan jag säkert göra, men jag måste bara en idé. Så att man kanske skjuter sådär. Om man träffar, då får man poäng. Som man skjuter en till. Om man träffar, får man till poäng. Så får man bara ett visst antal arrows. Kanske något sånt. Det kanske blir en liten tävling, jag vet inte. Fast ja, jag har inget annat att säga eller någonting faktiskt.
Det här kanske jag borde fixa för man kan inte komma upp här längre. Bara två det ett hus. Så. Där har vi Nonsus. Och här har vi ett skepp. Jag tror det är Max, Max. Zetterberg, Sweeyorna. Tror han heter Adrian. Jag tror det i alla fall. Inte helt hundra. Jo, jag är hundra faktiskt. Sådär. De borde ha någon ratt här med typ tre staket kanske. Typ en där och en där. Blir kanske lite likt en ratt i alla fall. Eller vad fan kallas det? Jag har ingen aning. Vad brukar... Kugghjul? Nej. Nej. Jag har ingen aning. Men en ratt till en... ett skepp. Ingen aning. Ett hjul kan vi kalla det då. Sådär. Här har vi någons mine. Jag orkar inte gå ner i. Men det finns många städer som jag kanske kan gå igenom en efter en. Som du ser måste man kanske få bort lightning på något sätt. För... servern 24-7 och... ja, det kan slå ner blixtar lite här och där. Typ varenda dag. Eller någonting. Så... jag tror ingen bor här, vilket gör att ingen släcker hans så här sån här bränder, kan man säga. Eller har någon bara griefat där, för ja, någon har bara tänt eld på det här. Ingen aning varför. Jag tror inte. De kan på inget sätt kommit in inomhus. Sorry, för jag kan inte prata just nu. Jag har ingen aning varför. Fast här har vi någon träffarm. Drodis träffarm. Ah, okej, okay, ja, det är Drodis hus. Eller troligen, för det är hans träffarm där. Vi håller på med en under på, hur säger man, station under marken. Tunnelbana. Ja. Okej. Okay. Jag vet inte. Jag tror inte vi har kommit långt på den alls eller någonting. Eller jo, vi har kommit ganska långt, kommer på. Så där, vänta, jag tror jag vet vad det är. Jag tror jag hjälpte till att bygga på en, och bestämma vad vi skulle placera första stationen eller där man gick ner. Så där, tada, här. Det ser fint ut, va? Sen går man ner här. Och vi kommer hit. Kanske stationen borde fixas lite. Som ni ser kommer stationen vara, jag vet inte om vi kommer höra åt det här hållet. Vi borde ha det för att det ska åka typ en stor jävla fyrkant. Så det här har inte bara fixats än. Det kommer nog fixas. Ja. Jag har inget mer att visa egentligen. Förutom att jag måste komma på någonting som jag kan spela in alltså någon annan gång typ. Jag vet inte, när jag bygger ett hus eller... jag har tänkt bygga en... jag tänkte bygga en kycklingfarm när nästa uppdatering kommer, men... den verkar inte ha... jag vet inte när den kommer ut. Jag tänker att den är automatisk på något sätt. Jag får väl experimentera. Fast... ja, just nu vet jag inte. Men jag vill... tack för att ni tittade på det här korta avsnittet. Hoppas det var någorlunda roligt. Nej, eller... jag kanske förklarar lite. Så det blir inte bara techigt längre. Förhoppningsvis. Ja... men vi kan gå ner i hans farm. Han har fixat till lite ner till fåren. Så Blue, det går ganska långt, tog ganska lång tid att gå ner. Det är under marken, of course. Ledsen för det korta avbrottet. Jag blev tvungen att pausa inspelningen. Sådär. Nu är vi här. Han har fixat till fårfarmarna lite. De har ju så expanderat det. Ja. Det fick jävligt bra tycker jag. Sen har han kunnat ha mycket större eller mer får och sånt. Och det funkar jävligt bra. Får för mycket att gräva ut. Han ska ha 16 farmer. Och det är 1, 2, 3, kanske 8 stycken i den här raden. Sen är det, ska det vara 8 stycken här. Så jag tror han är långt ifrån.
Sen körde han gamla, vet du, lite GQ-taktiken kan man väl säga. Eller det Stamsite kom på. Fast, just det, han har sina beacons ovanför. Och fast han ändrade om det för han sa, tänkte att ja, du får mycket mer plats i den här stora ytan. Tycker jag också, om jag ska vara ärlig. Och jämfört med det där och så där. Jag tror ändå skälet för att Marcus gjorde det där var för att de smet. Fast de här smiter aldrig. Det är T-box-djupt och sen använder han, som jag använder på min slakteri, att någon, kan du flytta på det? Jag vill inte slå en svår. Sådär. Och så kommer man upp enkelt. Så tack för att ni tittade på avsnittet. Jag ska försöka komma på någonting som jag kan spela in när jag kanske bygger, eller kanske bygger på en till med järnvägen eller någonting, håller på med redstone. Eller kan vi, ja, om ni kommer på någon idé jag kan göra nere i min källare eller där jag visar, då kan jag faktiskt försöka bygga en liten prototyp av det i single player och sen visa er när jag gör den på servern. Så hoppas ni gillar det här. Tack, glöm inte att gilla och kommentera om ni vill se mer. Jag kommer länka 3FU's hemsida i description. Eller om jag glömmer bort det, är det www.3fu.se. Tack för att ni tittade. Ha det bra. Hejdå.